allihopa och välkommen till kanalen Mustaschet, jag som är Danne. Här som är David, hej hej hej, jag heter David, hej hej. Här är David, och han är något av en raft-expert. Jag har ju varit med sen det var gratis det här. Så vi har tänkt att vi ska spela lite raft. Och det han sa till mig, det var Danne, ta in massa plast och ta in massa trä. Och så tänkte jag, wow, vilket spel. Wow, och så där är vi nu. Och jag vet inte riktigt vad målet är, eller jag vet att vi ska överleva. Det vet jag inte. Där är en ö. Kan man simma dit? Ja, det kan man. Eller ja, simma, då kommer du bli uppäten av Hilda Haj. Men vi kan Hilda Haj! Okej. Är det något du tror vi kan göra den här episoden redan? Ja, men du vet inte. Jo, om du trycker tab så har du ju så här crafting-menyer där. Så först ska vi göra en enkel vattenrenare. Vi behöver palmblad, plast och planka. Men hur om jag... Jisses, det var så massa grejer. Men bygghammare, ska man ha en sån typ? Ja, det är klart. Det måste vi ha för att bygga ut själva ön. Det kanske är det som prio. Planka har jag, men rep behöver jag. Så hur gör man rep då? Kan man göra rep kanske? Jag har råd. Då kanske jag kan göra hammaren. Ja! Ja! Coola bananers! Och hur... Oh, kolla här! Och här bygger man ut. Precis. Kan vi bygga ut så här? Ja, du gjorde också det. Du var snabbare än mig. Och där ramlade ner! Paniken som hände. Hilda Haj är ju här. Du, vi är ganska nära ön nu. Ja, hon är jättenära. Vi är jättenära ön, ja. Vi till och med re-raftar mot den. Ja, grejen är att vi kommer rafta mot den här och vi kommer glida bort från den. Ankare vore ju inte helt fel. Hilda Haj! Det är fula kadaver! Jag råkar bygga, jag ska slå, men... Nej! Träspjut! Nej! Hilda Haj, hur kan du? How could you do this to me, Hilda? Ja, men det här spelet går ut på att man är på ett oändligt hav och man bygger ut sin... Okej, nu kommer jag glida ifrån dig. Du måste skynda tillbaka. Vad kan jag ta här då? Plocka upp. Jag gör en paddel. Nej, det kan jag inte alls göra. Jag måste ha rep. Plocka upp. Jag måste ha plast. Tog lite blommor. Nej, jag åker bort från dig nu! Nej, jag kommer! Syre, jag måste skynda mig. Plocka upp. Jag måste ha tre mer plast så kan jag bygga en paddel så kan jag komma till dig. Jag kommer. Nej! Hilda, haj, ta mig! Du klarar dig! Nej! Jag hoppade över! Okej, bra. Jag har lite blad. Blommor och grejer. Nu gjorde jag en paddel här. Jag paddlar till ön här. Det var mycket smartare. Jag ramlade ner! Hilda, haj! Planka. Men jag har massa blommor och grejer här nu. Vad kan jag ha dem till? Jag tror det är färg man använder dem till. Jaha, men fast det är inga så här frukter och grejer här. Fast det är inga typ så ananas. Kan man titta på inventory på något sätt? Tab är det ju. Jaha, det är samma. Men du säger, okej, då säger jag vita frön, vit blomma, svart blobba, svarta frön. Nej, det är inte frön. Vi glider ju bort bara. Ja, vi stöter den. Vi hittar bättre. Ja. Palmblad. All right. Jag måste starta en ny krok, för jag håller på att gå sönder. Oj, jaha, kroken går sönder också. Ja. Oj. Nej, här var inte skoj. Nej, här har vi inte skoj med Danneboy. Ja, jag missar allting. Jag är så dålig. Nej, men det gör inget. Man måste ha lite framförhållning i kastet. Men varför är det så mycket skräp i vattnet? Jag tror ju att det är folk som har förlist och så. Från hela världen. Jaha. Eller så är det Greta Thunberg som har varit här och lagt ut grejer. Det var snällt av henne. Så vi lättare liksom ska gå med på de här. Ja, just det. Det var snällt av Greta. Som man fattar grejen liksom. Ja, just det. Det var symboliskt måste jag säga. Exakt. Men om inte ni fattar, då måste jag slänga ut grejer i havet. Ja, just det. I just det här fallet så var det bra att det var grejer i havet i alla fall. Så vi kunde ta in dem och överleva. Tack Greta. Supergreta. Supergreta.
Men gud vad du, ta mina grejer åt andra sidan. Ja, sorry, jag behöver en till plast med en krok. Åh, oh, nej. Det är plast. Men har du redan kroken nästan sönder? Min är ju typ halvvägs. Men i och för sig, jag kanske är mindre effektiv än du är. Ja, det kanske är så att du inte träffar lika mycket. Jag tror det. Tunnorna är ju tusan. Bäst att få. Tunnor? Jag har inte sett någon tunna ens. Jag har grabbat dem direkt. Ja, du tar för dig, vet du. Ja, okej, vi måste ha plast för att bygga ut platån också. Jag har lite plast. Ja, jag ska göra ett träspjut. Är det så vi kan bli av med hajen Hilda? Jajamän, med Hilda Haj. Hilda Haj. Håll in på att bygga fler saker. Vad bygga in fler saker? Rotera? Nej, ingen rotera här inte. Jag kan bygga så här. Ah, var det värt det? Nice! Tycker folk att det var värt det? Ja, det tycker jag. Ja, det tycker jag var värt. Oh my god, jag missade allt! Jag tänkte bara, nu tar jag 7 grejer, tänkte jag. Sen så bara, nope, inget tittande. Ah, det är hajen! om grejerna är liksom mitt framför dig så bara plocka upp dem. Ah, men. Jag har problem att få tag på plast, tycker jag. Oh. What? Jag hjälper till. Jag räckte inte. En liten planka. Boop, boop. En liten planka. Nu kommer det en liten raft här borta. Jag missade. Jaha, kolla! Den har en grej på sig som man kan ta. Och sen sjunker den direkt. Så det, då måste man hoppa därifrån. Men en grej, tänkte jag. Eller vadå? Så... Ja, det är typ en låda. Jag kommer inte ihåg ifall en låda eller om det är något annat man plockar. Men det är typ en tunna kanske. Ja. Nej! Nej, den... har du spjutet? Hilda! Sluta! Bort från min raft! Bra. Det kommer alltid att förstör. Kan vi laga den där nu, eller? Eller ja. Alltså... Nej, kolla tunnorna. Det kommer 2 tunnor här borta. Oh! Kan vi... Jag tar den högra. Jaha. Oj. Ta den du då. Ja, men jag ska försöka då. Är du med som når den andra? Jag nådde inte! Man får sitta lite högre. Nej! Upp. Nej! Nej! Danne! Nej! Danne boy! Nej! Hajen kom direkt. Hade du skoj? Nej. Nej! Jag missade. Okej, okay, jag drar oss mot den här flotten. Ja, okej, okay. Det var bra i alla fall. Det var tur det i alla fall. Men den har värsta grejen, värsta huset nästan. Kan vi också bygga ett hus? Ja, det kan vi göra. Får jag vill du hoppa ombord här och ta grejerna? Så paddlar jag här. Okej. Plocka upp låda. Plocka upp låda. Nej. Nej! Ah! Jag fick en recept. Nej, Danne! Nej, jag fick en sorts morotskaka stod det. Och sen fick jag en massa grejer. Vad ska jag säga? Det är recept rotfruktssoppa stod det. Jaha! Så det receptet har jag nu tydligen. Och sen hittade jag lite rep. Hittade en sten. Och sen sten, lite, ja. Ja, lite saker. Wow, ska vi överleva det här mörkret nu också? Ja, tydligen. Men hur kan bygger man? Ljus? Jag har nästan ingen mat kvar. Oj, nej, våran törst. Oj, det där oj. Har jag glömt bort helt. Hur överlever vi nu då? Vi ska göra, vi behöver plankor och plast. Så kan vi göra vattenrenare chauffräs. Men vart är det? Så ska vi göra mugg också. Men jag hittar inte enkel säng, forskarbord, liten kista. På den översta knappen är det så här matgrejer. Ja, där. Den kan man göra. Om jag har 2 till plast. Enkel grill. Ja, det har jag. Vänta, här. Ta plasten. Okej. Och så gör du en vattenrenare och fräs. Och sen ska vi göra en tom kopp. Då behöver vi plast också. Vattenrenare. Tillverka. Yeah. All right. Då ställer jag den här. Yeah! Och fiskespö kan vi göra för att få fisk också. Placera planka. Ja, 2 plankor placerade där nu. Yeah! Yeah! Okej, okay, så vi måste... Jag är törstig. Jag är jättetörstig. Ja, exakt. Jag med, jag är supertörstig. Vi måste min ha plast mätare är nu på den lägsta, så det här är inget bra. Ja. Nej, den varnar mig nu. Nej, David. Nej! Vad fint det blev. Så det vi ska göra nu är en kopp. Ja, nu ska vi göra en kopp. Ja, du kan ta den där. Eller? Jag vet inte. Så, jag har 2 stycken, vill du ha? Man behöver 4 plast för en kopp. Jag har 2.
Här kommer två till. Två. Här är, ja, jag tar dem. Åh. Oh. Okej. Okay. Så, då gör jag en köp. Oh my god. Och sen tar jag vatten här. Och så lägger vi den där och sen placerar plankorna. Så, nu eldar jag vattnet. Vi behöver två sådana här. Ja. Okay. Så kan jag ta varsin. Kan jag ta den där? Nej! Nej, jag är sämst på det här. Tänk dig tunna. Tänk dig tunna. Tunnberg. Tunberg. Du tog den i alla fall. Tusan. Ja, jag tog den. Nej. Och med till tunna i alla fall. Till tunna. Så, håller du på att göra vatten nu eller? Mm, nu kokar jag vatten här och den borde vara klar nu. Åh nej, jag håller på att törsta. Ta vattnet och drick det. Okej. Ta om bort. Du kan. Då ta bort. Nej, inte ta bort. Varför står det så för? Det står ta bort för mig. Ja, då tar man ju bort hela skiten tror jag. Ja, men det är inget bra. Du kanske måste ha min kopp i och för sig. Här, ta. Jaha. Ja, fyll på med färskvatten. Drick. Ja, precis. Och så dricker jag. Sen kan du ta från havet och så lägger du på den där igen. Fyll på och sen så placera. Okej. Okay. Då behöver jag en kopp till mig också. Jag behöver en plast. Har du det? Ja, det har jag. Varsågod. Tack. Varsågod. Så, nu har jag också en kopp. Nu är jag glad. Vad skönt. Vi har en kopp. Men vi måste göra mat sen också. Vi har inte... Och fisk. Hej. Vilka fiskar kanske kan jag göra? Ja, precis. Det finns nog fisk. Åh, kommer en raft till där borta. Hurra för oss. Vi kanske överlever trots allt. Tro ja, på mig. Ja, kanske. Nu gjorde jag fiskespö. Jag fiskar. Så behöver vi någonstans att grilla den här fisken. Okej, men jag tänkte jag ska samla upp massa... Oj. Åh, hej! Hej! Nej, jag nej. Jag ska mörda dig. Hej! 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 Dö! Oh my god. Jag är nervös att Danne är framme. Oh my lord. Du, nu... vänta. Jo, var det? Enkel grill. Vänta. Så, här har vi en enkel grill. Nej, jag ramlar ner igen. Åh, så gud, det är så lätt att ramla ner. Här ska jag över. Jag ska över och ta grejerna där. Kan du hålla in oss mot den här sen? Ja, det kan jag göra. Okej. I need to dricka först bara. Du har två stycken diskmaskiner här. Ja, titta. Vi ska ta lådan. Okej, okay, do it. Den kommer sjunka nu, så... Plocka upp det. Jag fick jättemycket plankor. Och ett gångjärn och en bult. Aha. Okej, okay, då fiskar jag nu så vi får lite mat då. Nu ska jag se. Har du druckit vatten nu eller? Ja, det är lugnt. Då fyller jag på med mer vatten. Placera. Vi borde göra till sån där. Ja, men kolla, du byggde en sån här för fisk också, ja. Mm. Perfekt. Och här kommer det lite fisk. Virre! Oj, vi snurrar nu, ser du det? Ja, vi får in i den som får under oss nu. Den här. Ja, det är därför vi snurrar. Ja. Två tunnor, Danne! Va? Hur ser du det? Där, kolla. Two tons. Two tons of funds. I got 16 tons. What do you get? A little bit older, a little bit older and deeper in depth. Jag fick en ritning för en mottagare. Vad nu det innebär. Ja, det är bra. We got one morning ever. Vad kul vi har på havet. Ja, eller hur? Vi ska köra lite mer rövarviser egentligen, men jag kan inga till Vad är det för någonting? Jaha. Ja, nu var det roligt. Det var det. Nu ska jag äta fisk. Titta, ser du min stora fisk? Ja, oj, vilken fisk. Nom. Det var en fisk som... Nom. Jag behöver också äta fisk. Ja, jag håller på att hungra ihjäl, ja. Ja, hey. Du får nästa fisk. Hur länge ska jag vänta på den här då? Det tar väl någon minut kanske, tror jag. Jag är jättehungrig, jag håller på att hungra ihjäl. Dör man direkt om mätaren försvinner? Jag tror ditt liv börjar sjunka. Som i Minecraft. Okej. Okay. Det är ett mysigt spel det här. Det är det verkligen. Fyll på med färskvatten. Jag måste ge en krok snart också. Jag gissades vad det gick åt här. Fyll på med färskvatten. Ja, verkligen. Är den här klar snart? Jag är hungrig. Jag kommer dö. Jag kommer dö, David. Och nej, du. David, jag kommer dö. Ingen bro, dö, David. Nu kan vi göra planteringslåda. Jag håller på att dö, David. Kan vi klara mig? Nej, ät fisken, Danne. Jag vill äta den. Jag ska äta den rå om jag kunde. Ja, nej, det går inte.
det här kommer tunna genom allting. I owe my soul to the company, so... Åh, jag äter den. Nu... I woke up one morning. Du vaknade på sångläge idag, det var härligt. Du blev så taggad. I owe my soul to the company. Men du, vänta nu, så jaha, när det är klart med färskvatten, då får den in den här grejen. Det var en smart liten grej, måste jag säga. Placera planka, jag placerar plankor överallt, jag har många plankor. Vi kommer att överleva! Vi måste fiska lite mer bara. Vi klarar oss jättebra på havet, du och jag. Nej, jag tog allt för dig. Förlåt. Wow. Jag bara såg massa grejer, jag bara tog. Wow. Wow. Oj, nu gick vi in den där kändet. Den här passiva aggressiviteten jag känner just nu, den är inte så passiv länge till. Passiva, aggressiva David! Dabbe. Passiv, aggressiva Danne. Hej, det är jag! Du gillar den där verkligen? Ja! Ja! Jag kommer till tunneln, den får du inte ta, den är din. I owe myself to the company. Ja, det är bra. Det är bra. Jag måste fokusera på att överleva så jag kan inte ha kul. Nej, du får inte ha roligt. Nej, jag ska försöka överleva här. Nu är du. Nu ska jag dricka vatten. Det blir jättebra. Kolla nu. Fyll med färskvatten och sen en fisk. Jag ska fiska en haj. Oj, det är en rå rödbeta. Nej, men den ska vi nog plantera. Kan vi ha planteringslåda? Ja, kanske. För då får vi jättemycket rödbeta. Hinda haj, ditt lilla... Nej, bort! Usch, kan du... Nej, hon tog sönder henne. Ja, det är lugnt, det är lugnt. Har du mer fisk? Ja, titta. Har du mer fisk också? Bra. Där fisk. Och sen har jag... Den här ska jag äta. Ja. Okej, okay, nu ska jag... Den här är ganska stor, den kan du äta sen nu. Oh, nice. Jag kan göra... Nej, jag behöver 4 rep. Jag kan göra rep, så säger jag. Rep. Ah, do it! Jag kan göra det. Ja! Yeah, ja! Yeah. En vattenrenare, eller? Nej, en liten planteringslåda. Ja! Så. Hej! Och så planterar jag... Och så kan du placera rödbetan där, och så ska vi ha färskvatten till den där också. Mm. Sen är vi good to go, mother trucker. Så jag bygger ut här så inte de kan äga oss lika lätt. Hajen. Mm. Jag antar precis. Att när om hajen pajar en ruta där det står grejer, då försvinner det. Ja, jag tror det. All right, jag förstår, kompis. Ja, visst är det. Men det är en stor ö där borta. Vattagrödor. Ja, jag vattnade grödorna. Ja. Har du sett den stora ön? Va? Ooh! Det är en stor ö där borta. Oh, vad härligt. Den vill... Kan vi ta oss... Nej, vi kan inte ankra fast oss, nej. Hur gör man att anka det? Nej... Oh, inte till rödbeta. Inte till rödbeta. Nice. Nice. Jag behöver mer vatten. Färskvatten. Ska vara fiber i färskvatten. Nej. Visst är det alltid så dåligt. Nice. Jag gillar också den där voice moden, den är rolig. Ja, den är kul. Det är coolt, yo. Awesome. Vänta, jag ska se här. Och jag vill ha den där också sen. Potatis hittar jag! Perfekt! Ja! Odladet potatis! Vänta, jag måste... Nu har vi någonting på gång här. Ja, man vattnar alla grödor. Okej, okay, så man ska vänta tills man har fullt egentligen med grejer. Mm. Så, okej, okay, jag förstår. All right, hörni. Det här är ju förbaskat kul, måste jag säga. Och vi... Vem vet, vi kanske kör mer en dag. Det här var riktigt, riktigt, riktigt spännande. Och vill ni se mer så skriv ner i kommentarerna. Jag tror David, han är en expert. Han är med på allt, har jag märkt. Ja, jag är med på allt, jag kan allt. Men det vore väl trevligt om man får med lille Pattis någon gång också på det här. Ja, Patta kanske kan vara med, jag vet. Jag kan ju vara 3 personer som springer omkring och är dum i huvudet. Nice, det hade varit kul faktiskt. Nu håller jag på hungra igen, men så är det livet ibland. Åh nej, ät fisk då. Oj, jag har potatis. Nom. Men vi gör så i alla fall, jag kör episode här. Nästa avsnitt, kanske. Så då händer mer grejer. Det lovar jag, yes. Då kanske vi kanske till och med kommer till en ö. Oh. Vem vet? Den där ön. Den där ön, ja precis.
missar massa grejer, Danne. Va? Ja, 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 nej. Okej, men det gör vi en annan gång. Nästa gång, det är jag som Danne. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då.